Vi ska då se. Jag har ett lotteri där jag har 20 stycken lotter. Antalet vinster är 5 stycken. Och jag ska räkna då sannolikheten om jag då får en vinst när jag köper första lotten. Och Det som är intressant att fundera på här är om det spelar någon roll här om jag köper första eller sista lotten eller vilken lott jag köper. Och Svaret på den frågan är det beror lite grann på. Om det direkt när jag köper lotten Eh, om jag kan få fram om det är en vinst eller en nit och alla andra som köper lotter vet om vinstlotten redan är dragen. Då kommer sannolikheten att variera allt eftersom folk köper lotten. För så fort alla vinstlotter är köpta så är sannolikheten noll för att få en ny vinstlott. Men om vi tänker oss så här att lotteriet består av 20 lotter och man vet inte om man köper en vinst eller om man köper en nitlott förrän alla lotter är sålda. Då är sannolikheten lika stor oavsett om jag köper den första lotten eller om jag köper den andra lotten eller om man köper den sista lotten. Så Sannolikheten här då för vinst är då antalet gynnsamma utfall. Så antal gynnsamma utfall delat med antal möjliga Utfall. Så här då Sannolikheten för vinst beror på hur många vinstlotter finns det från början. Och Det är fem stycken. Och Hur många lotter finns det totalt? Jo Det är 20. Fem delat med 20 det är en fjärdedel. Så Antingen så skriver jag en fjärdedel eller så skriver jag det här är 0,25, det vill säga 25 procents chans. Så sannolikheten... Vi skriver svar här. Sannolikheten är 25 procent, eller om man vill, en på fyra. Så där.